cooking, pickin' when I really get to clickin', but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss him. If you want some, never mind, just let me know. Sluta, du kan ta typ kameran hela tiden. Ja, men alltså, om du sitter på fullas allvar och säger att dina trosor enerverar dig för att de pilar på ditt rövhål. Ja, men alltså, jag har på mig ett par stringtrosor idag. Mm. Liksom, det är som att de hela tiden så här, pillar så här lite på rövhålet. Alltså, bara jag rör mig så här, pill. Och det är perfekt när man har kört fel här i Kungens Kurva och sitter och blir pillad lite i stjärthålet av sina jobbiga stringtrosor. Jag är så jävla irriterad. Vi har kört fel. Och ni vet redan vilket humör jag var på innan vi satt oss i bilen. Och nu liksom, nu ska jag stå ut med att trosorna pillar på mitt rövhål. Varenda liksom. Varför är det kul ens? Varför är det kul? Det är inte kul, det. Det är faktiskt irriterande. Ja, ja. Alltså, det kanske injixar pill på de här trosorna. Ja, vi får fråga. Nästa gång du köper en stringtros så frågar de, jag vill ha såna här utan pill. Utan rövpill. Ja, men alltså, jag kommer säga det, för det är så här. Den här åker liksom så här. Gnid och rövhållet. Ja. Ja, jag tror att det är det där märket Heidi Klum. Du vet, hon är supermodellen. Hon har ju egna trosor. Mitt die Erspritze. Hon är från Tyskland ju. Från Tyskland? Ja. Där, de gillar ju kinky shit där. Ja, det gör de. Ja. Heidi Klum, alltså helt ärligt, dina anal... analkliningar. Ja. Alltså, det är jävligt lack faktiskt. Ja. Alltså, jag kommer lämna tillbaka den trosor. Frågan du kan byta mot några som utan analpill. Det är som att ha ett litet finger i sig. Ja. Ett tysk finger. Jag mår så dåligt. Ja, men vi måste hem. Jag har alltid insett det. Jag mår så dåligt. Jag kan inte se vägen. Ja, men. Jag tappade det. Du gråter. Helvete. Jag kan inte se vägen. Jag kan inte annars. Jag dör. Jag vet inte vad det är. Ja, det är gott folk. Jag tror att han var det sista ni såg av oss. Det blir ingen mer. Jag är så ledsen. Ja, men det är ledsen och glad samtidigt. Ja. Panikångestattack och skrattattack samtidigt. Jag är glad för mig. Nej, då kör vi. Ja, men hej då allihopa. Vi ska hitta en bra bergsväg här och så ska vi köra rakt in i den. Okej, vi har fått ett stort problem här hemma. Det är nämligen så att hönsen invaderar vårt hus. Och här ser vi då problemet. Upp! Det spelar ingen roll hur många gånger jag kastar ut dem, för de kommer tillbaka. Tillbaka igen. Men sluta då! Men alltså, vad är det du inte fattar? Huh? Alltså, det räcker nu. Men du ska ju inte in, du ska ju inte in, du ska ju inte in, sa jag. Nej, nu hör jag ju det här nu. Vad gör du här? På riktigt? Men du har ju blivit tokig, du har blivit ett kåtslag.
så fort. Den här sommaren har ju varit helt fantastisk. Vi fick en dotter. Janishti. Ett kärleksbarn. Det största som finns i livet. Och det var ju alltså helt amazing såklart. Här kan ni få se. Lite. Samarbete med Stronger och med koden Gynning20 så får ni 20% rabatt. Men nu tänkte jag snacka lite om de här skitfina kläderna som Therese Lindgren har designat. Hur snygga? Nu har jag ju liksom, jag har några kilon att gå ner här efter min graviditet, men jag tycker ändå att jag ser riktigt fin ut efter 2 månader. Så att nu bara fortsätta kämpa. Hur snygga är de här? Wow, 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 wow. Snygg rumpa också. Ja, nu tänkte jag gå och hämta en annan outfit som jag bara älskar. Hello everybody! Här kommer jag i en ny outfit. Och hur snygg är inte den här? Den här kragen som går upp lite. Och sen så liksom de här tajta, sköna byxorna. Jag gillar också det här snittet. Ni ser ju. Big ass. Big is beautiful, som jag brukar säga. Sjukt snygg outfit. Man kan ha den när man vill. Man kan ha den när man går och shoppar. Man kan ha den när man går ut med hunden. Man kan ha den när man tränar. Det liksom finns så många användningsområden. Oj, vad hittar jag här? En Stronger-byxa. Och vad finns här? Jo, det finns 2 stycken linjer. Och vad står de för? Jo, yttre och inre styrka. Det tycker jag är coolt. Stronger, svenskt varumärke. Skickar sina grejer över hela världen, när ni fattar er själva. They are just growing. Like my ass. Nej, men i alla fall. Kläderna finns i XXS till XXL. Så det finns för alla kroppar. Och det älskar jag. Woo! Hej allihopa. Här kommer jag i min 3:e och sista outfit. Designad av Therese Lindgren. Oh my god. Verkligen älskar den här. Älskar färgen. Älskar att vi får ha Stronger-loggan här. Älskar hur den sitter, den liksom verkligen spänner in magen. Jag menar, herregud, jag ser ju skinny ut på fasiken. Och jag vill bara säga er, koden Gynning20 ger 20% på hela sortimentet. In och shoppa nu, det här är nice att komma igång hösten med. Okej, det kommer en ny vlogg nästa vecka från Ibiza. Hejdå!